tried to cut these corners, try to take the easy way. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, cause I've traveled all this way for something. I take it in, but don't look down. I'm on top of the world. Grattis till guldet! Hur känns det? Hur var motståndaren? Vilken motståndare? Det var bara, det kändes som att saker flög överallt. Det var du som kände, och det är viktigt att du skulle känna. Eftersom hon körde en stil. Det kändes som alla grejer överallt. Som en tromb kändes det som när man gick in i. Ja, men en ganska mesig tromb. Ja, hon hade, alltså, det, henne, alltså hon tog inte ens tag i min klinch. Nej, det var seriöst. Ja. Berätta om matchen. Ja. Turkey gjorde exakt så som vi hade sett att vi skulle göra. Vi gjorde Sofia också. Exakt. Körde efter plan. Därför gick det efter planen. Och dessutom var det sista matchen i turneringen. Så kunde ge allt från början. Man behöver inte spara sig någon grund. Utan det gör ingenting om man får en skråma. Utan det är bara köra för första sekund. Så hela turneringen, inte en enda match har gått full tid? Nej, knockout finns det var enda match. Bra jobbat! Hur känns det nu när vi har vunnit EM-guld? Grattis Isa! Hur känns det? Skitbra alltså! Ja. EM och VM samma år. Ja, det är inte många som gör det. Nej, ska bara testa dem också. Ja. Det var bra. Ja, vad tyckte du om matchen? Ja, man börjar bra, man stark faktiskt i clinchen. Som brukar vara det jag är stark i. Så att, men satt i knä, som hon gick, fick räkning för. Och sen har jag skunnit igen ett till knä. Så, två mästarfinaler, två vitryskor, två knock med knä i magen. Bra! Känns bra alltså. Grattis till EM-guldet. Guldmedaljör. Skönt. Guldmamma. Ja. Hur känns det, Thomas? Det känns skitbra. Ja. Äntligen. Ja. Ett guld, ett silver och tre bort. Äntligen kom guldet. Han är värd allting. Vi kämpar hårt, tränat länge. Det som tränar mest blir bäst.